om jag börjar, Antje, hos dig. Stämmer det, skulle du säga, att, att det finns ett, ett växande intresse för andliga frågor i Sverige? Och avspeglas det i någonting som ni kan mäta, till exempel besök i kyrkorna, i Svenska kyrkan? Jag tror definitivt att det finns ett tilltagande intresse för andliga frågor. Om man nu definierar dem just ja, ett existentiellt intresse. Men samtidigt så kombineras det ju i vår tid med en ganska stark individualism som har med sig en skepsis mot institutionaliserade lösningar. Mm. Så mycket av den andlighet går förbi de etablerade kanalerna, skulle jag vilja säga. Vilket jag delvis har förståelse för. Delvis tycker jag det är egentligen väldigt ineffektivt. För då gräver man ju av de flöden av visdom som har ackumulerats under århundraden. Och att bara bortse från dem är egentligen ganska dumt. Jag tycker och det, just ja. Det, bara tillägga, du frågade efter antal. Om vi ser det i statistiken, med andra ord. Vi ser det inte i gudstjänststatistiken, tyvärr. Men vi ser det i statistiken över tända ljus i våra kyrkor. Det har ökat väldigt mycket. För en annan sak som jag funderar på är att, att det känns åtminstone för mig, bara från att ha läst tidningarna och så här, att, att kyrkan har en större roll i det offentliga samtalet än på väldigt länge. Och lite så trivialt skulle man ju tänka sig att mandatet på något sätt att få ta den platsen och att få ta de ställningstagandena skulle komma från, från liksom en slags massa, ett antal, inte medlemmar utan ett antal praktiserande. Men jag har en känsla av att det snarare är en slags moraliskt mandat. Att det man överhuvudtaget talar om värderingsfrågor ger i ett klimat där väldigt få aktörer gör det, så ger det en väldigt stor röst. Ja, det är klart. Alltså det har ju svängt egentligen ganska fort. Att, jag menar, på 80-talet så var det ju många som, även aktörer i samhället, sa ja, men religion, det håller ju på att försvinna. Det behöver man inte bry sig om. Journalister behöver inte veta någonting om religion, för det behöver man inte fråga om 20 år. Och så har det egentligen blivit precis tvärtom. Och det säger någonting också om den nöd som präglar vår tid. Jag menar, jag tror det var igår eller i förrgår som det kom nya siffror om att självmorden bland unga ökar. Och det är klart, det är ju, finns ju många orsaker till det, men en orsak är ju också att det finns en existentiell valhänthet, det finns en existentiell nöd. Och hur hanterar man den? Jo, delvis i alla fall genom att få ett språk för att hantera den. Och det språket är ju oftast religiöst. Så att, det är klart att jag vill att människor får tillgång till de här, till bönens språk, till klagans språk, till jublets språk, till lovsångens språk. För det är en del av att bli människa fullt ut. Thomas, tror du att den här nöden, desperationen efter till exempel sann kontakt eller mening och sammanhang, att den kan sägas vara kopplad till de här nya affärsmodellerna som du talar om? Jag tror, precis som Antje är inne på, att det finns ett alltså man söker någonting djupare. Om det kanaliseras i tro eller i andra engagemang, att det när man bakat alla sina surdegslimpor och gjort alla de här hipstergrejerna, så börjar man, tycker man säga att det börjar kännas lite tomt. Vad är nästa sak? Och jag tror att det finns en god chans att religion faktiskt kan bli, eller i alla fall tro och andlighet kan bli nästa hipstergrej, om man skulle ha en spaning på det temat. ja, det väcker många spännande tankar kring vad det kan ta vägen. Men jag tycker också man ser det just att vi intervjuar personer som man har träffat kanske i näringslivet i flera år, som har byggt framgångsrika bolag, lyckats på alla sätt, men det känns som att det räcker inte, de vill någonting mer, och då ofta kanaliserar det i olika typer av filantropiska engagemang. Och det är lätt att säga att det där är mest att man vill putsa lite på sin fasad och så, men jag har rest med några av de personerna och ser djupet i deras engagemang när man kommer dem mycket närmare, när man inte bara gör en intervju en tre kvart vid ett skrivbord utan faktiskt är med ute en vecka eller två i deras filantropiska projekt och se hur djupt det är, inte alltid klockrent och smart, men att det finns en ärlig vilja att göra någonting mer. Att man är inte nöjd med att lämna det här jordelivet med mest pengar på banken. Jag tror det kanske också är väldigt värdefullt att de berättelserna delas, därför att
för att den berättelsen är fortfarande väldigt dominant, att det finns en viss bana, vissa banor för framgång, och när man når fram så ska man då vara lycklig. De som står där, som har stigit in i det där innersta rummet i templet och inser att det är tomt, man vill ju gärna att de ska säga det med ganska hög röst, så att de som kanske står på andra trappsteget kan välja bättre från början. Eller åtminstone välja någonting som känns meningsfullt för dem. Anche nämnde en anständighetens kultur. Om du på finans- eller ekonomisidorna i Sydsvenskan börjar skriva om anständighetens kultur, får du sparken då? Jag hoppas att jag inte får. Det hade väl varit oanständigt om inte annat. Jag tror vi har vridit vår bevakning, och inte minst krönikerna jag skriver varje vecka, lite mer åt det hållet, att ta en del av de här djupare perspektiven. Vad finns bakom? Det innebär inte att alla personer i näringslivet är goda människor som bara vill gott. Tvärtom. Det finns mycket bad people out there som man ska akta sig för. Men det finns också de som har tröttnat på det och känner att man dras med i någon slags allmän svartmålning och vill ändra det. Och det tycker jag framförallt många av de yngre entreprenörer som nu växer upp och startar bolag gör det sällan. Det är klart att någonstans vill man tjäna pengar och drömmer om att sälja bolaget till Google eller Apple eller så. Men det är sällan det som är det primära syftet. Man ser att man kan ändra någonting. Och så gör man det med en affärsmetod och ett bolag där man kanske tidigare hade engagerat sig i kyrkan eller politiken eller ideella organisationer. Och att de värdena, det som ofta kommer att kallas samhällsentreprenörskap, håller på och flyter ihop. Och jag tror att det är både bra och intressant och viktigt att hålla koll på det. Jag har lärt mig att de amerikanska kyrkorna var väldigt långt framme ledande i den här CSR-revolutionen som vi ser, alltså corporate social responsibility, eftersom kyrkor faktiskt också förvaltar stora ekonomiska tillgångar som ska med. Och så vet vi att den svenska kyrkan är långt fram i klimatfrågan. Finns det, möter kyrkan någonsin de andra finansiella aktörerna i de termerna? Jag vet faktiskt inte. Går kyrkans representanter på bolagsstämmor och tar aktiva äganderoller på det sättet? Det är ju svårt att ha koll på, för när vi pratar kyrkan så ibland tror man att kyrkan det är de som är proffsen i kyrkan som är anställda, men kyrkan är ju faktiskt alla medlemmar. Så vad de gör och hur de lever ut sina värderingar och sin övertygelse, det har vi inte koll på. Men däremot när det gäller kyrkans finansstrategier så har det ju diskuterats också, hur gör man då med aktieinnehav? Ska man liksom bara ha som strategi vi håller våra fingrar ifrån bolag som vi tycker är lite kontroversiellt, eller ska vi tvärtom ta vårt ägaransvar och försöka påverka? Och man har bestämt sig för den senare linjen, att man i många fall, inte i alla fall, det finns ju också strikta policy, sådana företag investerar vi inte i, men där vi investerar så vill vi också ta ett ägaransvar och försöka påverka, för det håller ju inte att säga vi bygger kyrkan som ett rent rum och gör inte våra fingrar smutsiga, utan vi om några vet ju att vara människa, det betyder också att bli skyldig och bli skitig om händerna, men vi vet också att vi har tillgång till någonting som renar oss och som gör att vi får börja om och om igen, och då måste vi ju praktisera det också i det ekonomiska livet. Men det är en utmaning. Det tycker jag också är inspirerande, för alltså som företagare själv så tänker jag att så vill man ju, det är ju den företagaren eller den ägaren man vill vara alltid, tänker jag. Det pratas ganska mycket om transparens i det privata näringslivet nu, och det är ju också väldigt mycket det kanske inte har drivits av någon slags moraliskt initiativ längre i det här samhället ändå, så man är så illa tvungen. Ändå så blir företag fast för att ljuga och fuska hela tiden. Och det är säkert de där antingen systemiska problem eller de där enstaka liksom svarta fåren som är ansvariga för det. Men jag känner bara som lekman, så varför håller man på så? Tror de att det inte kommer att... Tror de att man kan komma undan? Alltså jag tror att de tror det därför att det finns fortfarande väldigt mycket okunskap i de här frågorna. Nu sitter vi med ett smart gäng människor här som är superintresserade och insatta. Men jag hade statssekreteraren i Finansdepartementet som är ansvarig för investeringar i Telia på scen i Almedalen i somras. Och då berättade han en sak som jag i alla fall inte hade hört tidigare. Att ett av de sista samtalen man hade med Telias ledning innan man fick rensa ut helt och hållet och med ledning och styrelse var... där fick, han ville inte namnge vem, men sa, men vadå, det här med mänskliga rättigheter och så, det är väl inte vårt, det får ju FN och de hålla på, det kan ju inte vi som bolag. Och då tänker man, vänta nu, okej, ni är statligt ägda, vi håller på med CSR ganska länge, ni är publikt noterade, alltså är du dum i huvudet, förlåt.
Och fråga, min motfråga blev ju naturligtvis, ja, men varför, hur kunde de sitta kvar så länge? Och la han bara huvudet på sned och sa, de satt inte så länge efter det. Ja. Anders, du har sagt någonstans att ekonomiska kriser är andliga kriser. Vad betyder det? Ja, för ekonomiska kriser drabbar ju alltid någon. Och ofta drabbar de också sådana som egentligen har bidragit minst till det. Det var ju väldigt tydligt när de här bubblorna sprack. Och då ställs ju frågan efter meningen med livet verkligen på sin spets. Både för den som kanske inser att mitt agerande har skadat andra och verkligen dragit undan existensgrunden för dem. Det blir en existentiell kris, men det blir också en existentiell kris för den som har förlorat så mycket av sin egendom att man inte kan ta hand om sina barn på ett ordentligt sätt. Så det har med värderingar att göra, men även alltså, både med de värderingar som vi offentligt hyllar, men också just med det som jag... Hur talar jag till mig själv om detta? Och vad är ytterst meningen med livet i detta? Och jag tror ju att om vi inte ställer de frågorna också så kommer vi inte till rätta med de ekonomiska kriserna. Mm. Thomas, tror du att fokusera också på den inre tillväxten i, låt oss säga, våra handelshögskolor skulle hjälpa till med att förhindra ekonomiska kriser i framtiden? Alltså jag tror att det är helt nödvändigt för handelshögskolor och andra utbildningar som ska överleva att åtminstone få in det i perspektivet. Sen ska man ju inte vara naiv och tro att det där går att ändra över en natt. Men jag tror att precis som vi pratar om att företag som inte är transparenta eller hållbara i sina affärsmodeller kommer få svårt att överleva och behålla sina kunder och anställa. Så tror jag att det, eller hoppas i alla fall att det ska också landa en sån tanke hos handelshögskolor och andra utbildningar att det här måste vi ta in, det här kan vara en del av vår spets. Och att framförallt balansera det, inte nödvändigtvis kasta ut allt det gamla, men att se hur kan man då, när man lämnar de utbildningarna också, påverka. För jag tror att det är en sak att sitta i skolbänken och lära sig, men en annan sak när man kommer ut och ska leda i bolag, att ha med sig de värderingarna och våga leva dem. Jag hörde för några år sedan dekanen för business school på Northwestern University i Chicago klaga: "My students are more eager to earn than to learn." Så jag tror att det är en uppförsbacke där. Samtidigt finns det ju även i systemet faktiskt krafter. Alltså när jag var på visitation en gång på ett pappersbruk här i Lundstift, så först så var det de här som vi upplevde extrema grupper som kom och ställde frågor om vår vattenförbrukning och vattenkvaliteten som vi släppte ut. Och vi upplevde det som pressure utifrån. Och sen blev det så pass etablerat så det kom lagar och förordningar. Och då följde vi ju dem naturligtvis som bra företag. Men nu upptäcker vi ju att det här är vårt försäljningsargument. Att säga att vi har blivit ännu bättre. Så det finns ju krafter i systemet också som verkar för det goda. Det ska man aldrig glömma. Tusen tack, Antje Jackelén och Thomas Frostberg. Tack.